Agnes Ensson Kar i morgonpasset i P3. Den här morgonen så hänger vi med Magnus Christiansson. Magnus är underbar. Han är underbar, han är välklädd. Han är också forskare i militärstrategi på Försvarshögskolan. Vi pratar om drönare. Och jag måste ställa den frågan, vi pratade om det lite grann här under nyheterna. För nu har vi bara pratat om att USA använder drönare. Mm. Men de är inte de enda som har drönare. Nej, så är det ju. Alltså alla såna här tekniska system som innebär fördelar, de kommer ju naturligtvis andra länder. Den som har dem kommer ju naturligtvis att förr eller senare bli av med det övertaget. Så att, Kina utvecklar också nu många intressanta modeller. Okej. Okay. Finns det fler som har? Nej, Frankrike ska köpa amerikanska. Okej. Okay. Det är väldigt, väldigt dyrt. Så att amerikanerna är ju naturligtvis ledande på det här. Men det, menar, och sen, återigen, civilt så finns det ju en mängd företag som utvecklar olika former av fjärrstyrda flygfarkoster. Och de kan ju vara verksamma i flera länder. Så tekniken är ju spriden till flera länder. Men ordet drönare använder man inte, ja, om man har en lite farkost som kollar av grödorna? Ja, absolut. Det är klart man kan göra det. Vad heter det på engelska? Drone. Drone. Mm. Bara upprepa vad han sa. Ja, det är mäktigt. Men du, var det med skånsk intonation? Ja, drone. Signaturen G har smsat in och skriver så här: hej, känns inte risken för att en duktig hacker tar över och leker krig med en drönare ganska skrämmande? Oj, det är ett skräckscenario. Visst är det så. Och det är ju naturligtvis nästa steg i den här processen. Det vill säga att eftersom det här är så effektivt så kommer man ju försöka hitta olika typer av motmedel. Och en av motmedel är naturligtvis att försöka ta sig in i systemet i sig själv. Många drönare är ju väldigt känsliga som det är. Det vill säga att de är väldigt känsliga för att bli nedskjutna och så vidare. Men ett annat sätt är naturligtvis också att försöka hacka sig in och försöka ta sig in i styrningen av de här systemen. Men alltså, ibland känner jag bara så här, orkar inte leva i den här världen. Det är så mycket risker och faror överhängande. Ja. Ja, det är väl bara en tidsfråga. Och sen kan man ju också det finns ju säkert redan, men alltså, olika sätt att det finns ju säkert redan olika att försöka störa ut sensorerna så att drönaren inte kan verka. Alltså så att den inte kan se och höra så att Men det är någon som hört av sig som heter Anonym som skriver hur ser framtiden ut för drönare i Sverige och försvaret i allmänhet? Är det något som vi kommer börja använda? Ja, men Sverige har ju UAV-er. Det vill säga att vi har ju spaningssystem. Det ska jag väldigt noggrant påpeka att vi har inte förmågan och jag skulle säga inte viljan heller att ha beväpnade. Mm. Vad är UAV? Alltså unmanned aerial systems, alltså då fjärrstyrda flygsystem som jag säger. Så Sverige har ju redan det. Och det är ju naturligtvis en väldigt viktig. Vad använder vi dem till då? Ja, men naturligtvis att spana och hålla koll på omgivningen där svenska förband är. Okay. Martin i skogen skriver: häftigt ämne idag, jag har en fråga som jag gärna skulle vilja få svar på. Drönare inom polisen, hur ofta händer det att polisen skickar upp drönare och vakar över till exempel småstäder? Som där jag bor i Linköping, eller använder de dem bara mot stora hot och skickar upp dem under en terrorattack? För jag vill kunna känna att när jag är ute och går vill jag inte känna att en kille bakom en skärm med polis att sitta och inspektera mig och andra människor utan anledning, med vänlig hälsning. Nej, alltså polisens verksamhet har jag absolut ingen koll på, men det används. Jag vet att amerikanska brottsbekämpare har använt drönare. Den svenska polisen har väldigt dålig koll på, men här är det ju frågan egentligen om en principiell fråga. Ja, exakt. Mm. Det tror jag Martin menar. Ja, jo, absolut. Det där kan jag väl på lång sikt så krävs det naturligtvis att vi redan nu börjar diskutera vad de här tekniska systemen egentligen betyder för oss. Alltså, en sak är ju drönaren som system. Ett annat sätt är vad den gör med våra liv. Ja. Vad menar du då? Ja, men precis som människorna i Waziristan drabbas, och det förändrar ju deras liv att leva under drönare, så ändrar det ju naturligtvis vårt sätt att fungera, kanske till och med vårt sätt att tänka om drönare blir en integrerad del av vårt samhälle. Ja, men då? Hur då? Men, ja, men precis, låt oss säga att vi tänker oss 50 år in i framtiden. Vad har det gjort med oss då och med våran krigsföring? Ja, jag ska säga att för det första så tror jag att det som står på spel här är väldigt grundläggande mänskliga
föreställningar. Mm. Alltså om mod, kamratskap, uppoffring, empati. Alla de här sakerna blir väldigt svåra att förstå. Om man sitter ensam i ett rum. Om man sitter framför en skärm. Ja. Så att det, när det gäller de klassiska, jag ska säga, dygderna, alltså det som i någon mening visar människan från sin sämsta sida och också sin bästa sida, det riskerar ju faktiskt att försvinna. Och vad händer då? Ja, men å andra sidan, det som också pågår är en förändring av människan som organism, eller på att säga. Alltså vi blir allt mer påverkade av cybernetisk utveckling. Alltså, vad sa du? Cybernetisk utveckling. Aha, okay. Alltså att cyberdying. Ja, men alltså att människa och maskin, när de här systemen möjligen i framtiden blir autonoma, det vill säga att man kan delegera genomförandet utav olika uppdrag, alltså militära uppdrag, till maskinen. Mm. När man får autonoma system så kanske det är så att de är bättre än människor på att genomföra de här men sakerna. Men när man, vi går dit och det kommer att hända, menar Nej, du? Alltså det finns ju ingen ödesbestämd. Vi är långt ifrån det. Men tror du att det är där vi kommer att hamna? Jag tror det finns mycket som pekar på det. Det finns många starka indikatorer som pekar på det. För då känns det ju som att man ska ju inte måla upp ett skräckscenario, men då känns det som att man närmar sig Terminator-problematik. Så att säga. Mm. Om robotar ska klara sig själva och bestämma själva och göra och själva och krig. Alltså det känns ju jätteläskigt att tänka på. Men alltså, vi lever i en läskig värld. Och jag skulle säga också att det är bättre att vi tänker på det här trots att det är läskigt än att vi inte har någon typ av mental beredskap. Mm. Och det här handlar, det finns som sagt ingen ödesbestämning i det här. Jag tror att autonoma system i sig behöver inte vara en fara så länge de kan göra distinktion. Så länge vi vet att de kan göra en distinktion på vilka som är bekämpningsbara och vilka som inte är det. Mm. Det har Masse ställt en fråga om. Han skriver så här, det är ju ett kluvet sätt att bedriva väpnade insatser. Hur kan man vara så säker på att de slår mot rätt mål på ett par hundra meters höjd? Vad är rimliga civila förluster? Tekniken för att se hur många som finns i en byggnad, har man löst det? Finns det finns en film som tar upp lite av detta också, Dirty Wars. Det är precis en referens där till Terminator. Intressant, därför att jag tror just att film, konst, litteratur är väldigt viktig för oss när vi ska försöka bearbeta det här. Mm. När vi ska försöka förstå och fantisera om vad som kan komma att inträffa. Så det är naturligtvis väldigt viktigt att ha det i bakhuvudet. När det gäller de här tekniska frågorna man har naturligtvis inte löst frågan om att se in i någons sinne om den personen är terrorist eller inte. Ens i ett hus. Nej, men det är därför man ofta kombinerar. Det är därför min tes här är ju att drönaren är inte intressant i sig själv, utan drönaren är ju en del av en strategi. Så att drönaren kopplas ihop med civila kapaciteter, med militärer som finns på marken, med underrättelser som där man då får reda på var rätt mål finns någonstans. Så att det handlar inte om drönaren i sig själv bara, utan om ett sätt att arbeta. Hur man använder sig precis av den och annat. Vi fortsätter snacka strax.
Could It Be i morgonpasset i P3. Det trillar in många frågor till morgonens gäst kring ämnet drönare. Henke undrar, vilka typer av vapensystem går att montera på drönarna? Ja, det är fel person att svara på. Det där är en teknisk fråga. Det finns Men vad finns det? Det vanliga som amerikanerna använder är olika typer av missilsystem för markbekämpning. Okej. Per har hört av sig och skriver, en aspekt av frågan om drönare som man kan fundera på är om... En aspekt av frågan om drönare som man kan fundera på om man är positiv till användningen mot terrorism. Användningen ökar risken för spridning. Hur skulle världen se ut om terrorister hade tillgång till drönare? Enklare former skulle man kanske kunna tänka sig. Men återigen, frågan om terrorism och bekämpning av terrorism är ju inte en teknisk fråga. Det är inte frågan om drönare eller för den delen bomber, utan det är frågan om politik. Mm-hmm. Så att det... Redan idag har ju terrorister tillgång till väldigt potenta system i många fall. Så att det är bekämpningen och användningen och bekämpningen utav terror... utav terror är ju inte så att säga direkt knuten till drönaren som system. Nej, men jag tror det jag menar är att så här, nu håller USA på att använda andra länder, säger att de får tillgång till egna drönare, då är det ju ännu enklare att kunna bara skicka upp ett plan 10 000 meter upp och ner i en byggnad. Du menar om andra länder också använder sig av drönarsystem? Jo, men det kan man ju tänka sig. Du menar alltså... Nej, jag menar säg att Al-Qaida får tag i drönare. Det är ganska komplicerat och kräver ganska mycket organisation för att kunna få... Och sen, drönarens främsta operativa fördel är ju att den kan finnas på plats och övervaka ett område under väldigt lång tid. Den kan vara någons ögon och öron på en plats under väldigt lång tid. Och Det snor ju massa jobb. Väldigt många utav... Alltså det Al-Qaida är ute efter är ju egentligen... på sätt och vis någonting annat. Men du tror inte att det finns någon därför, risk? Därför att alltså, i många fall så de här radikala terrorrörelserna känner ju till områdena där de verkar, vilket gör att deras behov av ögon och öron på plats är ju inte, ser ju inte riktigt ut på samma sätt. Nej. Erik skriver, hej, hur långt är vi från att tillåta maskiner som skjuter själva? Än så länge är det människa som bestämmer, men jag såg på tv att en tillverkare som hade hela automatiska system. Vi närmar oss ett Terminator-scenario. Stämmer det? På sätt och vis, det är precis det som jag menar, att det finns saker som pekar åt det hållet. Samtidigt så är det väldigt, så ska man inte ta en faktor, det vill säga teknikfaktorn, och bara dra den rakt ut i framtiden. Därför att det finns många andra faktorer. Det kanske är så att det här blir så dyrt så vi inte har råd att utveckla de här systemen i stor skala. Så kan det också bli. Jag menar, i så fall så kanske det leder åt ett annat håll. Men det finns faktorer. Alltså den tekniska utvecklingen tillåter väldigt mycket idag som leder åt det här hållet. Alltså någon typ av maskinkrig. Men maskinkrig, för då, när man säger det, och jag såg att det var någon som sa, men är inte det bara om det blir mer, liksom mindre och mer folk involverat? Men maskinerna är ju ändå ute efter att döda väl... Eller? Det är inte som att robotar kommer att slåss mot robotar. Det är inte så vi kommer att bedriva krig i framtiden. Nej, men det jag menar är att om vi hamnar där, då är vi faktiskt, det är någonting helt annorlunda. Därför att kriget utan människan, det har vi aldrig kunnat, tänka oss det tidigare. Så att jag menar, det är i så fall någonting fundamentalt annorlunda. Ja. Men skulle det bli så, då kan vi väl lika väl bara lägga ner krig och typ spela fotboll om... olika stora beslut, känns det ju som. Det vore väl ändå en bättre lösning på problem. Ryssland mot USA, Robot Wars. Ditåt kommer vi aldrig att gå. Vi ska liksom... Ja, det är lite svårt att vara helt skämtsamt kring det här, för det är ju allvarliga saker. Det finns något väldigt djupt och allvarligt i det här. Så att, finns liksom inte en möjlighet att vi skulle börja rusta ner. Det är inte en väg som vi kommer att gå, utan vi... Jag säger inte att vi rustar upp, men det här med att vi liksom... Det läggs ju mycket pengar på drönare, maskiner, alltså... Frågan om utvecklingen av drönare har ju också skett parallellt med att de västerländska försvarssystemen generellt sett har skurit ner sina budgetar. Så i den meningen så tror jag nog snarare att
att budgetpressen på försvaren i väst nästan har skyndat på den här utvecklingen. Mm. Så det vill säga att drönaren som en typ av substitut. Det vill säga att man klarar av att täcka större områden. Man kan ändå verka emot mål trots att man måste skära ner sin organisation. Mm. Men hur ställer sig resten av världen, alltså så här, världsnationerna till det här? Är alla så här, ja men vi kör, eller är det någon som lyfter ett varningens finger? Som de gjorde för 20 år sedan. Ja, alltså det vi då talar om här är någon typ av konvention eller någon typ av överenskommelse om att förbjuda eller begränsa den här typen av system. Jag vet att det finns olika medborgarinitiativ och grupper som driver den här frågan av någon typ av forskningsstopp eller någon typ av begränsningsregim. Men det är vi ganska långt ifrån. Och dessutom så är det är lite komplicerat, för att det är liksom inte som exempelvis kärnvapen som är relativt tydligt definierat. Det finns i och för sig också en koppling där till kärnteknik i allmänhet som då kan vara civil. Men precis, problemet är ju här att det innehåller så många delar, en drönare innehåller så många delar som ju faktiskt kan användas i en mängd andra, mer fredliga sammanhang. Mm. Och det blir väldigt svårt att uppställa tekniska kriterier exakt för vad det är som ska förbjudas. Det finns ju de som menar att det går att lösa, men än så länge så är man nog ganska långt ifrån det. Tvärtom finns det en entusiasm bland många stater om att det här kan så att säga lösa många problem. Det känns som ett komplicerat ämne, men väldigt lärorikt och intressant var det. Tusen tack för att du kom till morgonpasset i P3. Tack, Magnus. Tack.
Mumford & Sons med I Will Wait. Nu är ju klockan alldeles strax prick 9 och då blir det Petra Nyheter i den här kanalen. Joni, ja, är du redo? Det är jag, och det ska handla om familj som trakasserade folk i Växjö med döda grisar och att fortfarande är folk utan ström i södra Sverige. Men vi börjar med det här. Petra. Ingen tar ansvar för bemanningsanställdas säkerhet på jobbet. Det är enligt en ny rapport från Arbetsmiljöverket. Maximilian Gruber i Malmö känner igen det här från när han var bemanningsanställd på ett lager. Kom man dit ganska oförberedd på vad man skulle göra. Jag hade fått höra från min arbetsgivare att man skulle komma dit, glida in och byta lite glödlampor och så. Och sen så skulle man då köra truck. Och jag har inget truckkörkort, men ja, det fick ju gå an ändå. Hände det att du råkade ut för en olycka någon gång eller? Nej, det gjorde det inte. Det som tur var, får man säga. Men olyckan kunde lika väl varit framme. De som jobbar på bemanningsföretag, och det är främst unga, riskerar skada sig när de inte får reda på vad jobbet innebär och vilka risker som finns. Arbetsmiljöverket kommer fram till detta efter en 2 år lång granskning av 759 företag. Och det visar sig att både bemanningsföretagen och kundföretagen som hyr in arbetare slarvar med arbetsmiljön till vardags. Det säger generaldirektören Mikael Sjöberg. Man är rädd att tappa ett företag som kund. Om man som uthyrare då säger att jag menar, vi tycker att det är viktigt att våra killar och tjejer har en bra arbetsmiljö, och då bör ni tänka på det här, så är man helt enkelt rädd för att det här företaget går till en annan uthyrare. Reporter Dimitri Lennartsson. En mamma och hennes 2 döttrar har blivit dömda till fängelse för att ha utsatt 12 personer i Växjötrakten för trakasserier, hot och förföljelse. Bland annat har de använt ett avhugget grishuvud och satt ut dockor med skyltar och lagt en gristunga under ett av offrens bil. Det här hände förra sommaren och bottnar i en relation som tagit slut. En svensk man, Heitam Rahme, som tidigare varit imam på en moské i Stockholm, smugglar vapen till rebellerna i Syrien. Vapen från bland annat Libyen och Bosnien, det avslöjar Ekot och Petra Nyheter idag. Chefen för hjälporganisationen som Rahme jobbar för nu förnekar att de köper vapen från andra länder, men erkänner att de köper vapen inne i Syrien av regimen. Att smuggla vapen till Syrien kan ge upp till 4 års fängelse. Den amerikanska underrättelsetjänsten NSA har utan att ha haft tillåtelse kommit åt Google och Yahoos servrar. Det rapporterar Washington Post idag. Det är ett nytt avslöjande med veckaklockan Edward Snowden som källa. Enligt de här uppgifterna har NSA tagits in via kommunikationslänkar som förbinder Google och Yahoo. Enligt Washington Post har NSA gjort dataintrång och skaffat sig tillgång till hundratals miljoner användarkonton. Verksamheten uppges ha skett i samarbete med den brittiska motsvarigheten till NSA, och underrättelsemyndigheterna ska ha samlat in stora mängder data. Allt har inte sparats, men mycket, skriver Washington Post. I ett uttalande säger Googles chefsjurist att bolaget oroat sig länge för den här typen av intrång och att man inte gett myndigheterna tillträde till användarnas konton. En talesperson för Yahoo sa att företaget har ett noggrant skydd för sina användare och att man inte gett tillträde till deras konton, varken till NSA eller någon annan myndighet. Inger Arenander, Washington. Fortfarande är det omkring 2600 elkunder i Sydsverige som inte har någon ström efter stormen Simone. De flesta är i Skåne, men även i Kronoberg, Blekinge, Halland och i Kalmar län är det hem som är utan el. Det blir mulet väder och regn i södra och mellersta Sverige som kan övergå till snö i de norra delarna av landet. Däremot finns det chans till sol allra längst i norr. Från runt 10 grader i söder till någon enstaka minusgrad i norr. Och nu är det dags för sista timmen av Morgonpasset. Morgonpasset i P3.